Tjena Magnus och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 Race med Adam. Hallå där! Vi drar igång direkt, standardregler och allting, så om man kommer först i målet så får man ett poäng, om man kommer andra till målet får man ett halvt poäng och får man en one-up så får man ett halvt poäng. Och är det en version 3 eller final update-bana så får man dubbla poäng på den banan. Oh, så den regeln är fortfarande med alltså? Japp, för det är fortfarande väldigt sällan man hittar sådana banor faktiskt. Mm-hmm. Okej, okay, okej. Okay. Så kommer det säkert vara en nu. Antagligen. Fan. Nej! No! Liksom försök. Oh, okej, okay, jag dog. Åh, vad klint det är. Fy fan vad gött. Åh, nej, ja. Jag fick en så skalbagg i nylle. Jo, det var samma som jag fick i nylle faktiskt. Ja, fick du också en skalbagg i nylle? Japp. Åh, oh, checkpoint! Det är inte okej. Okay. Åh, fan, det var drygt. Fan, vad drygt! Okej, nu jävlar. Nu jävlar alltså. Wow, okej, okay, jag ser vad du menar med drygt. Ja, det blir ännu drygare här. Nej! Skojar du mig? Åh, det är så jävla drygt! Kom igen. Åh, oh, ja, ja! Jag trodde jag skulle trilla i lavan på sista. Jag trillade i lavan på sista. Du trillade i lavan på sista. Det var det som var så drygt. Nej, för jag trodde verkligen jag skulle... Nu är klar. Okay, det var ju... Enkelt. Varför är det så jävla konstig jävla väg? Jag vet inte, men jag tror jag vinner nu. Fan! Ja, jo. Åh, jag kom ju precis ut också. Fan, jävla skit. Ja. Den botten var väldigt enkel. Jag tog den innan den flyger upp på plattformen, så den trillade bara direkt ner i lava. Ah, vad fan. Det var en svensk bana. Vi kan bara komma hit helt plötsligt och bara vinna allting. Det är min stora fråga. Står du upp eller sitter du ner? Sitter ner. Oh, oj, oj, oj. Det här är ju en riktig match. Men jag har tränat också. Jag är i kroppen. Åh, oh, nej. Vet. Så du är trött? Det är alltid någonting, okay. Liksom. Autoscroll, vad är det här? Autoscroll? Det stod ju att det var en autoscroll. Ah, det är en autoscroll. Är det en autoscroll? Mm. Ah, det är en autoscroll. Här, du får. Ge mig. Nej, men vad fan! Men du klarade det! Oh! Nej! Hur klarade du det liksom? Jag studsade på bomben lite sådär. Oh! What up? Det är dryg, fan. Nej, jag har nästan. Jag jag ground pounder för att dodgea. Nej! Fy fan. Och så, fan, vad det blev konstigt när du är nerifrån. Nej, nej. Jag måste ha den. Jag måste ha den. Nej. Okej, jag lyckades, men jag är dålig. Jag hoppas du dör, för att då är du fan safe här. För du har dödat allting på vägen nu. Japp, jag vet. Okej, okay. Låt mig, snälla. Ja, okej, okay. en till power-up. Vänta, va? Jag fick någonting. Jag ser inte mig själv. Okej. Okay. Ser du inte det själv? Nej. På något sätt så... Hittar jag fireflowers dock. Skit också. Nu tog... Nej, jag trillade av. Jag trillade av. Ja, checkpoint. Du fick den checkpointen. Fick inte du den? Jag lyckades inte ta den. Jag missade den. Men du, alltså, nu har jag clearat vägen för dig hur långt som helst. Ja, exakt. Det var alltså, det blev kaos. Eller det? Ja, jo. Men det är ju fan fireflowers överallt. Det är ju inte damage. Jo, jag vet. Ja, jo. Jag damage boostade igenom tills jag kom till en sektion där jag inte kunde damage boosta igenom.
Ja. Ja, nu kommer du till snart där jag inte har clearat längre. Ja. Åh, jävlar. Aj! Ja, fan, det var en sån grej där. Ja, den här är lite seg faktiskt. Ja, jo. Jag kan ha trillat ner i marken där. Där trillade jag ner. Checkpoint! Nej, jag dog direkt efter checkpoint! Du dog direkt. Men det är typ 40 bossar, så att du, ja. Ja, jo, jag lär ju komma dit, men... Ja, jo, det lär du ju. Ändå, alltså... Du kanske har chansen. Jag vet inte vad du... Du får ju saker hela tiden också, så... Ja, så man får lite grejer. Kom hit då, för fan. Nej. Jag kommer dö igen. Nej! Hur är du? Ja. Ja, du, då har jag en ganska fin chans här att överleva. Ja. Yep. Jo, jag dog på nästan samma ställe. Jag tog en skada som var helt onödig och sen så... Ja, men det är en till boss! Mer bossar, ja! Jag måste komma dit också. Bowser Jr. är ju rätt enkel. Oh! Ja, jo, det är han faktiskt. Ja, där klarar han. Ännu en till! Alltså, det här! Nej, jag trillar ner på samma ställe igen! Alltså... Jag hatar det stället! Det här stället är inte jättebra att vara på. Nej, för fan alltså. Ja, men det är ju bara för dig att springa igenom. Ja, det är det faktiskt. Men du har inte klarat det hit än, alltså. Nej, jag förstår inte hur jag klarar det här. Alltså det är, när de bumbumsen kommer alltså, då får jag panik i fingrarna och bara... Ja, det går liksom inte. Det fungerar liksom inte. Jag tror jag måste vänta mer här. Alltså för fan vad störande med två såna här jävlar. Alltså. Okej, nu. Okej, snälla. Okej, nu kommer jag igenom. Gör du? Ja. Nej! Låt mig komma dit och bara sno det. Nej, jag tog den! Kom igen, sista! Jag tror den sista! Kom igen! Ja! Nej! Nej, jag trillar ner! Varför du tog bort golvet från mig? Du tog bort golvet! Ja, jag fick ju vanna också. Jag vill! Vad nära det var. Ja, jo, väldigt jämnt. Men du hade kunnat jumpa på röret och bort. Jo, jag vet. Om du hade varit snabb. Ja, alltså jag försökte ju springa framåt för att ta den innan du hade hunnit stänga av de röda blocken så att jag kunde få en ett hopp framåt där, men nej. Ja, du. Det hann precis inte. Du var precis för sen till att komma fram. Jag tänkte att jag kunde hoppa och sen hoppa upp dig i switchen igen liksom. Mm. För jag antog att det var lite... Åh, det var så nära marken! Ja, men jag dog först. Jag tar en sån här. Vad? Okej, det här gillar jag. Det här gillar jag. Jo. Nej, jag dog.
Nej! Alltså, man ska gömma sig i liksom små... Men är man stor behöver man inte göra det. Eller... Ja, ah, just det. Ja, man kan hoppa uppe på. Men jag... Alltså, du är så elak. Du är så elak. Du är sån douche. Du är sån douche. Nej! Tänk vad! Jag gillar att jag stod och väntade i början bara för att jag kollade vad du gjorde. Oj, fan. Nej, jag hann inte. Stod och väntade men bara kolla vad som var det. Ja, jo. För jag vill se om du klarade det. Jag vet inte varför jag kollade. Där har vi den. Snyggt. Nej, man är tvungen. Hej. Hej. Nej! Fy fan. Här är målet. Nej, och så var det precis där. Du missade precis. Ja. Alltså. Större. Så kan det gå, så kan det gå. Så kan det gå, men det borde inte jag. Varför fick inte jag en one-up eller något sånt? Det hade varit mycket bättre då. Jättehemskt ligga ett halvt poäng före. Då vet man om du vinner liksom, så vinner du ju över mig. Inte... Jag vill säga, det är typ som att vi ligger lika. Inte riktigt, men... Ja, fast om det tar slut så vinner jag. Jag säger. Men typ lika är jag. Yoshi. Okej, vad... Alltså... Ha. Huh. Nej. Jag är så nära. Vad är det man ska göra ens? Så där. Man ska dismantla. Rätt. Nej, timing du... då eller va? Det är spannat för mig. Okej, du dispanar en Yoshi. Nice. Rätt timing och så... Men man kommer inte ens i närheten. Du måste... Om du ska hålla inne att du dismantlar så ska du... Ah, okej. För då flyger du uppåt av någon anledning. Ja, jag hade ingen aning. Alltså. Nej. Ja, där tror jag det. Jag tror det här är bara en övningsstation på att testa sånt här. Men nu är det skithögt man ska. Ja, det är jättelångt, men du kan klara det. Nej! Okej, okay, jag tror jag gör. Du ska liksom hålla uppåt och hålla inne... Jag håller in alla knappar, men det kanske jag... Du håller in alla knappar, för det gjorde jag också. Ah. Du ska inte trycka neråt eller någonting. Nej, så jag klickar uppåt bara. Alltså, jag hatar dig. Du har Yoshi spanare. Så de spanar inte hos mig. Ja. Så du måste liksom komma förbi den sektionen. Men vad fan, ibland bara helt fungerar inte. Eller jag får inte hålla upp innan. Eller jag ska inte klicka upp alls. Jo, du ska klicka upp, men du ska inte klicka åt sidan någonting. Ja, det blir bara så. Testa med joysticken. Okej. Åh, för fan vad äcklig det är med joystick. Känns som det gick lite längre. Men... Ja, jo. Eller är det för att jag gör det för sent kanske? Jag hinner inte få upp. Men jag är inte ens i närheten alltså. Du håller inne jump hela tiden va? Ja. Jag håller inne fyra knappar. Det blir R. Ja, R och B, Y och upp. Okej, ja. Jo,
Det är det jag också gjorde. Ha. Jag vet kan fan. Du bara gå in och ut i det rummet, snälla? Ja, men då ger jag ju dig vinst då. Det är min bara chans att få vinst. Saken är att jag måste också lyckas med en jättesvår sak här. Jag klarar det dock. På jag första vet, jag... Om jag ska klara det ett antal gånger också. Hur fan kommer det så ut? Varför alltså, står det en sån där grej där? Är det därför du ska göra det liksom? Nu hör den igen mer. Jo, jag fick en. Okej, det är därför man ska dismounta Yoshi. Åh, oh, jävlar, där gick det asbra med anledning. What? Ja, jag lyckades med såna hela tiden. Det var en riktigt cool bana, måste jag säga. Ja, jävligt udda cool koncept faktiskt. Men ja, när jag fick tag på det där slutet så kändes det bättre. Men innan var det bara så här, fan. Ja, alltså, den konstig bana. Men väldigt konstig bana, ja. Men ja, det, alltså sådana banor är ju egentligen bra för då lär man sig mekaniksen. Liksom. Mm. För att jag hade ingen aning att det fungerade så överhuvudtaget. Att du kunde liksom ladda upp P-speed både på Yoshi och på gubben. Och ja, och det känns som att man flög extremt högt upp också. Ja, exakt. Så onormalt högt. Ja, träd med vines över hela. Jag tror man ska in nu. Ja, one up. Ja. En till one up. Fan. Och en till one up. Vi ska asmycket coins. Ja, ja. Ja, oh, one up. Nej. Ja, oh, det här är ju Super Mario 64. Mm. Jag tänkte inte på, eller jag kom på namnet nu när jag väl såg slott. Och här är alla banor. Ja, oh, vi ska på Bombs Battlefield nu. Ah. Ja, oh, så ska man slå bort den här. Nej, fan. Ja, just det. Yoshi var på taket, det. Mm. Okej, okay, jag går in i Womp's Fortress. Du har stängt in mig. Ja, oh, what? Hur? Nej, vänta. Jag löser det. Det finns väldigt mycket one-ups också. Vilket är det vi har kvar? Jag tror inte jag har gått in den här. Jo, den gick jag in i. Ja, du gjorde det. Ja, okej. Okay. Jag vet vad vi måste göra. Jag har hittat vad man ska göra. Den kommer ut ur de one-upsen där uppe räknas inte. Ja, kommer de ut pipe? Ja. Yep. Eller ja, ja, launchers. Just det, ja. Nej, vi båda är redan tagit dem. Okej, jag har hittat... Gick du ut den pipen någonting utanför? Ja. Nej, jag hittade... jag hittade, vad heter det, powerblock så jag kunde ta bort några munchers. Och här nere är vattengrejen när man sänker vattnet. Ja, här sänker jag vattnet. Ah! Får kolla på din nu, jag vet inte fan vad du är någonstans. Och där skulle jag ju ground poundat för att sänka det. Ja, just det, och här är du under vattnet, eller på det här. Jag tror vi ska ha den här till någonting. Förmodligen. Vänta, slog du på den och du växte en vine neråt? Japp. Ah, då, jag kan boosta upp dig. Vänta om du kan det. Ah, oh. Vänta, du får boosta upp. Nej, nu. Man kunde inte ens hoppa upp dit. Det sattes en sån här grej nu. Okej. Men ska inte den respawna om vi reloadar rummet? Jo, det ska den. Ja, det kanske, kanske inte det hit. Vart tog men kunde, vägen? Vi kunde inte gå ner kanonen. Nej. Varför försvann PS5?
Ja, den kom tillbaka. Ja, men... Du reloadar ju... Oh, what? Jag gjorde det här, jag trodde du hade stängt in mig, men jag glömde att jag hade en switch för det ändra också. Men du går in i Worms Fortress och då kan du komma ner. Det är jätteovärt. Ja, jo, du. Sen upp har jag inte gått, så... Ja, ah, men det är ju Boo, det är ju... Ja, baksidan, ja. Ja, exakt, baksidan. Han slått det. Den var nog ganska cool. Ja, ja. Åh, här är... Är det en coin? Mynt. Det är nog det vi är här för att ha. Har du bara ett mynt här? Ska det inte finnas en bana också? Jo, här kanske. Mm. Här kanske vi ska ha en till Pau. Wait. Man ska väl döda honom? Nej, Big Nej, han hade ett mynt bakom sig. Ja, ah, okej. Okay. Jag bara tog den. Vänta. Wow. Jag kan inte komma tillbaka om så... Jo, här är P-switch. Vad var P-switchen bra till? Ja, till den där grejen. Det var den vi skulle P-switcha. Men jag har förstört den, så... Ja, för att den där är... Mm. Ja, då blir det väl för en reset då. Ja, alltså jag gillar ju banan, så jag kan köra en let's start over. Ja, ja, jo, kan man inte. Alltså jag gillar banan också, men jag känner inte att jag måste köra klart. Nej, okej. Okay. Oh, wait, det var inte en start over. Jag trodde du körde bara en start over. Okej. Okay, så inte sliden. Nej, exakt. Ja, one up då är ju redan tagna. Ja, exakt. Båda varsin. Det är ju samma. Man behöver säkert inte ha Yoshi, men det var bra att ha honom, liksom. Han var snäll. Mm. Han var snäll. Han var snäll. Ah, tjena. Tjena. Oj, ska du ut? Ja, då kan jag gå ut ur slottet. Ah, den är nice, du. Ah, jo. Den är fin, ja. Du, det var inte så att du hoppade upp och tog ut båda, utan du... Nej, jag tänkte att det var bättre att bara ta en. Just det, vi behöver gå upp. Ja, jag går upp. Nej, där misslyckades jag med det. Det är någonting som ska hända här. Ja, om du bara väntar lite. Så, oh. Nej. Good max. Yep, yep. Go back. Take that. Döda han. Oj, whoops. Okej. Okay. Just det, vi har ingen... Vänta, du fick en nyckel. Ja, oh, just det. Fan, vad fan är en nyckel? Men jag har inte tagit alla coins, eller? Nej, du fick en nyckel av... Nej. Oh, shit! Nej! Ja! Vad fan? Nej, det är till. Oh. Hej, nyckeln! Fan. Nej, här ska vara sista. Vi har inte alla. Nej. Vi kommer inte klara den. Ja, vi... Det här är TikTok... TikTok-lock. Ja, jag tror det är det. Ja, man kan inte gå ner, eller? Nej, vi hade behövt ta... Vi behöver ta alla. Fan. Ah, ja, det... Ja, vi hinner inte. Det är väl ändå okej att ingen vinner.
Ja, blir det en till bana då, va? Ja, eftersom tiden är över så nej. Nej, inte en till. Även när vi inte hinner. Nej, det är om vi skippar. Inte om vi timeoutar. Ja. Ja, det är sant. Så har du vinner då ändå. Mm. Det var en jävligt cool bana och... Det var det, puzzle solving, definitivt. Synd om man inte kan tumma upp banor i möjlighet för det. Men vet du vad jag kan göra? Eftersom jag vann. Jag kan tacka den banan för att den var så intressant. Ja. Ja. Och tack så mycket till alla som kollat. Glöm inte upp och prenumerera allting så här. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Och hej då. Hej då.